temat är kallelsen till Guds rike. Evangelietexten är hämtad ur Lukas, det 14 kapitlet, verserna 15-24. Evangelietexten idag är hämtad ur Lukas evangeliet och handlar om den stora festen i Guds rike. När Jesus berättar om händelsen så går inbjudan ut som lyder: välkomna, allt är färdigt. Anledningarna för de alla gästerna att inte komma var många, så det blev en del som nekade. Därför gick inbjudan ut till alla övriga så att huset och festen blev fylld. Vi människor är så fyllda av upptagenhet. Vi har inte riktigt tid att stanna till och fundera över livet vi lever och det kommande. Men när vi möter inbjudan, välkomna, allt är färdigt, så möter vi inbjudan från kärlekens Herre som vill vårt bästa. Jesus säger på flera ställen: hör du som har öron att höra med. Och vi möter hälsningen, vi möter inbjudan i våra liv. Drivkraften hos vår Herre är kärleken och omtanken om oss sårbara människor. Sanningen möter vi också i kombination med kärleken som gläds med sanningen. Och sanningen kan sägas på många sätt i våra liv. Vi människor är bra på att säga den på ett krävande och respektlöst sätt. Därför är vi så övertygade om att vi har rätt var och en. När vi säger det vi tror är sant och rätt. Men sanningen när vi möter den från vår Herre är färgad av kärlek. Den sägs på ett ödmjukt och omtänksamt stilla sätt. Buren av omtanken. Så sanningen kan befria oss när vi möter inbjudan till festen i Guds rike. Det finns försoning och hopp för alla. Det finns en inbjudan som gått ut som vi alla får ta del av. En inbjudan till kärlekens Herre här och nu. Låt oss be tillsammans den bön som Herren själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma och låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda.
ditt rike, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte få lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn.